på er allesammans. Linus här och hjärtligt välkomna ska ni vara till Pågatåget mot Årstorp. Det är, som ni antagligen ser, skitväder ute idag. I Ramlösa så både regnade och åskade och blixtrade och allting. Men trots detta så har jag ändå begett mig ut på en liten kort men speciell resa. Jag är på väg upp till Årstorp nu och undrar ni säkert vad skulle jag göra i en sån liten byhåla. Jo, jag ska nämligen träffa Pontus som är lokförare på Skånetrafiken och kör Pågatågen och kör detta tåget just nu. Han har erbjudit mig att få komma in i lokhytten och titta lite och jag ska försöka se om jag kan göra någon kort liten intervju med honom också. Så jag tänkte självklart att ni ska få se detta också. Så vi får med oss då på ungefär en kvart, så häng med! Så nu står jag i lokhytten här på Pågatåg tillsammans med Pontus som är lokförare. Så jag tänkte att om du skulle kunna visa lite vad det är som finns här inne och vad allting gör. Ja, vi kan börja med att starta upp vagnen där. Yep. Jag väntar på ATC-uppstart och sånt där. Så kommer det kitta lite. Jag ska börja med att göra ett bromsprov. Ja. Det mesta sköts i digitalt i de nyare vagnarna. Ja. Så det är både gas och broms på de här. Ja. Så det är elpneumatiskt då, så är det nödbromsen. Okej. Det ingår även att testa den sen. Den vanliga luftbromsen då. Ja. Så var det två typer av bromsar på tåget? Alltså, alltså det är två olika sätt att kontrollera samma bromssystem kan man säga. Okej, ja. Så detta är då den luftbromsen där du fysiskt sänker luften eller trycket i huvudledningarna. Ja. Klart. Yep. Ja, det kan gå från sidan här. Så det här är strömavtagaren, huvudbrytaren. Ja. Så det är vanligt att vara upp, ner, upp, in och ut på broms. Av någon anledning har de lagt parkeringsbromsen mitt på allt det. Ja, okej. Så det har hänt att folk har tryckt fel på dem. Oj då. Ja, det är ju klart att de ligger nära varandra. Det är lätt. Ja, så den sektionen ligger där. Men, om man kommer in i så här, ja, du vet kanske vad det är. Ja. Ja. Så trycker man upp på P-bromsen när man ska rulla in i nollsektion, det är mindre bra. Ja, nej. Fan, backställare då. Och telefonen är ser likadan ut i de flesta. Det är ett standardiserat system nu. Ja. Tifonen har vi där. Mm. Här kontrollerar man ljuset. Ja. Så nu är det parkering då, så halv och hel. Okej. Alltså, det ser likadant ut på båda sidorna och det är två kontrollerade dörrarna. Ja. Och backspeglar. Och yes. Här är alla utrop. Det är manuella utrop. Okej. Okay. Mm. Kontrollerar du de automatiska utropen härifrån också? Eller? Det ingår inte, faktiskt inte en ren kontroll, utan det märker man när man kör om det inte funkar i så fall. Ja, okej. Okay. Ja. Så de är inställda på? Klargör du tåget så testar du det. Ja. Men det är inget man testar under arbetsdagen, man säger. Okej. Okay. Mm. Här är lite belysning och sånt. Ja. Inget jätteintressant. Mm. Den skärmen här, det är för passagerarsystemet. Så där kan man lägga in tågnummer och lite förinspelade utrop och sånt. Okej. Okay. Mm. Så om du har du kanske hört många gånger, så kör till som saknas alla de där. Ja. Ja, men det har man hört många gånger. Ja, den streamar med den här skärmen. Yes.
nödbromsen, så det är bara röda knappen. Och, ja, precis. Som nödstopp, som det kallas, om det ska vara petig. Yes. Den använder man ju bara om det verkligen är, ja, precis, en, så det är en viktig del, det är att strömavtagen snabbfälls. Ja. Så om det är något hinder i ledningen eller så, så kan man använda den och få ner strömavtagen på en gång. Okay. Mm. Ja. Yes. Det var det. Det är det hela. Men är det de här två, det är ju alltså säkringar och sådana grejer. Ja, just det, där bak. Ja. Kanske inte jätteintressant heller. Nej, precis, men det är ändå tillhör nu. Jajamän. Men i lite moderna system är vi ju, som ni också sa på kanalen, så var ju inne i ett ansedok för några dagar sedan, så det är ju lite skillnad på det, lite nyare detta. Ja, de första kom gränsen mellan 09 och 2010. Ja. Fick de första. Precis. Men är det bara den här tågtypen du kör av? Ja, precis. Jag kör Pågatågen, så vi har bara de här. Ja. Vi hade Excelvina en bit in på 2011, eller var 2012 till och med. Ja, något sånt. Men kör du Excelvina också då? Ja, det gjorde jag. Ja. Vilken skulle du säga var den bästa av de här, eller Excelvina? Det är lite olika beroende på vad de har sin skärm, båda två. Ja. Excelvina var ju lite mer mekaniska, om man säger. Alltså, lite manuella, men inte lika. Precis, de faktiskt är faktiskt roligare att köra. Ja. Alltså, de har ju inte samma komfort som de här. Nej, precis. Det är, jag tänker mig lite skillnad. Ja, men jag saknar Excelvina, det gör jag faktiskt. Ja. De var väldigt trevliga att köra. Jo, de var rätt trevliga att åka också. De går ju upp i Krösa-tågen och så har jag åkt dem några gånger. Ja, jag tror några såldes för lite av gamla Pågatågen, tror jag. Ja, det var rätt många, så Norrtågen har också. Lyckas om det. Jag har faktiskt inte varit inne i dem. Ja, de är helt nyrenoverade. De var rätt fräscha innan liksom. Okej. Okay. Ja. Man går förbi dem en del på, när man är i Hässleholm nu. Ja, står, precis. Man är sugen på att gå in, men ja. Ja. Men vad skulle du säga är det bästa med att vara lokförare? Ja, det. Jag vet faktiskt inte. Mm. Det är själva miljön man är i, trivs jag med. Alltså, var ute på spåret liksom. Ja. Köra runt. Alltså, jag gillar inte att bara sitta still. Alltså, kontorsjobb och sånt, det är, nej, inte precis min grej. Ja, men det är ju fin utsikt också. Ja, absolut. Så du kan köra runt hela Skåne och så kan du ha en halvtimme i Hässleholmen och sen kör du vidare till Ystad eller något, och så är du där en timme. Ja, men precis. Den typen av arbete passar mig. Låter ju som det är rätt varierande. Ja, på så sätt är det ju det. Ja. Och sen, jobbet i sig kan ju vara monotont, så det säger sig självt, men det, just körningen i sig, så, men det har jag ingenting emot överhuvudtaget. Nej. Vad skulle du säga är den största utmaningen man kan stöta på? Kör du passagerartåg så är det nog när det blir större problem med ett fullsatt tåg. Alltså då är de bitarna. Det kan ju vara rätt jobbigt, en krävande situation och så. Evakueringar och strömlöst och sånt. Ja. Om du liksom har några hundra personer bakom dig som du är ansvarig för. Ja, precis. Framförallt då som vi trafikar och ska jag tänka mig. Ganska mycket signalfel och extra fel och annat sånt, så kan man bli lite. Ja. Ibland kan det räcka med bara om man ska bak och stänga av en broms eller något, och har du 100 irriterande resenärer som står och tittar på dig. Det är inte det roligaste. Ja, nej, kan tänka mig. Nej, man får göra det man ska snabbt. Ja, in precis. Japp. Yep. Men tack så jättemycket för visningen. Och ja, då, det var så lite.